Det var ett inhopp i matchen senast. Var det skönt att komma tillbaks? Ja, det är klart. Kroppen är igång igen. Ja. Känns bra. Jag är redo att spela lite mer imorgon. Ja, du har inga efterverkningar eller så? Nej. Det kändes bra. Bara fortsätta jobba hårt på träningen. Så det går bra. Ja. Hur ser du på matchen mot Gävle? Tuff match igen. Men vi behöver 3 poäng nu. Det är klart. Du har förlängt med bollklubben Häcken. Här kan du berätta om det. Ja, det känns jättebra att Häcken ville mig och det kändes bra här och hela familjen trivs jättebra här. Så det var lätt val för mig. Så hur ser du på framtiden för bollklubben nu då? Nej, det är bara att ta nästa steget, vinna titlar. Vi har chans nästa vecka.